Gör du? Det är mitt hus som mina ögon. Jag flyttar ut. Hon kommer ju komma tillbaka. Det gör hon alltid. Hon kommer ju hitta någon bättre kille och så. Men jag är inte så säker på att hon kommer hitta någon som är bättre än Filip. Asså. Lilla prinsessan är lite introvert, det hon alltid varit. Du är en helt annan sort. Du som jag, fighter.